wir direkt mit Streets an. Eine Late Days Call, auf jeden Fall. Ja, de är rätt så bra. Det är rätt så bra fjungor de faktiskt. Kan ju ta några stycken samtidigt. Vi kör två colored pearls. Vi ser hur mycket fart på bägge två. Om vi gör så kanske någonting. Ska vi se. Funkar ändå rätt nice. Vi kör lite street wheel. Kan köra dem här ute kanske. Åh, den smällde för jävla. Ja, ja. Kör lite midibis. Sätter dem här uppe som jag. Hoppas på det bästa. Och nej, jag kommer inte köra alla. Det får bli dessa. De är rätt dryga. Ja, det var ju jättebra fjongen. Den flög lite sissa där. Den flög inte alls. Ja, midibis är inte så bra längre helt enkelt. Vi kör lite större flugor istället. Jag tror lite mer på dem. Ja då. Inte för att de flyger så jättelångt, men de går upp i alla fall. Känns som det blir lite dåligare fart på dem. Eller så är det bara Lindor som flyger lite längre. Funkes flyger ju längst i alla fall. Ah, den gick på. Här var mer fjong i den. Den där var flyger in i min fatglider. Nästan. Och sista. Alla funkar i alla fall. När de flög upp hyfsat högt. Så de var rätt nice. Camellia flower. På väldigt tunn is. Fan, nej, det blev helt hammered, men den startade ändå inte. Se om jag kan få fart på alla. Ja, det blev helt okej. Idag har vi tre tequila-fontäner. Fan, den har blivit helt bränd den här tändaren. Tycker nästan synd om den.
Nu, nice. De är jävligt trevliga. Dessa fontänerna. Nej, jag vill inte riktigt. Så, ja, tog en liten stund. Ja, som sagt, jävligt trevligt. Kör lite mikrofontän, tänkte jag. Och smattrar lite. Nu är det inte så man hanterar fyrverkerier, men det vet ni alla. Hoppas jag. Men de vägrar stå. Det blåser för mycket här ute. Shots for crackling bombs. Om vi får upp dem och låda dem. Ska vi se här. Fan, det verkar. Nej, de var uppe nu. Det var inget. Jag trodde det var två olika. Så de smäller ju inte jättemycket, men de smattrar rätt så bra. Faktiskt. Vad har vi mer för roligt här inne? Det är typ av crackling-grejer kvar. Men nej, jag blickar på mig. Hur kör de? Kör alla på en gång. Linders är faktiskt bättre, tycker jag. Men ja, en magic whip. Ska se om vi hittar stubinen här någonstans. Man brukar alltid gömma den. Här är den nu, undan nu. Fick jag öppna hela, för de tyckte det var kul att packa den längst i. Jaja, skitsamma. Det ska inte vara lätt här i livet, som de säger. Bara hur länge i alla fall. Vi kör crackling whip. Om vi kan öppna den jävla lådan, för de har tejpat sönder den. Varför man tejpar något så kopiöst, det vet jag inte, men de tycker väl det kan. Fabriken i Kina. Note to self, stå lite längre bort, fick typ tre på mig. men, det är kul. Tänkte vi kör tobosmatta, man fick ju tre paket, vi kör alla på en gång. Det lär nog bli bra smatta av detta, alltså.
Det är så man skjuter dem. Släpper man stå halva kvällen. Och kör lite gröna kulor. Jag lär nog inte orka skjuta alla tre paketen, men vi kan i alla fall ta ett paket. Just det var de som hoppade överallt. Snabb jävlaste bin. Denna tändaren har gett upp på livet. Vi byter till det säkra valet. Om jag hittar den här fickan. Nice. Den tycker inte om när man har handskar, märker jag. Den hoppar iväg. Den stannar i alla fall. Men ja, ni förstår Jiffen med gröna kulorna. Det är inte långt att köra två paket in. Då tar videon typ aldrig slut. Men ja, vi går vidare. Crackling Fontana vill ni se, tror jag. Vi kör. En och en. Nice. Så gör man så här. Åh, jag hatar det ljudet alltså. Man blir döv. Snabbt innan den slocknar. Så. Saknar man shoot-effekter i sitt liv, så absolut. Annars är man rätt större. Jag tänkte vi kör den här trippelfontänen. Måste jag bara pocka hål och få ut stubinen. Den är fin. Den är lika fin som när den såldes tidigt 2000-tal också. Jag vet inte fan om den fanns på 90-talet, men tidigt 2000-tal i alla fall. Den har faktiskt hållit sig likadan än sen dess tog jag. Okej, nu har vi tre Monster Airbomb och två Cascade Flower. Vi testar att köra på en gång. Jävlar vad det ekar. Kör de sista två snabbt som vinden också. De är fan ännu värre. Jävlar.
Om du inte likat, kommenterat, gör det. Så syns vi nästa. Ha det.